I dagens lucka hittar vi en vattenkokare. Den här vattenkokaren, det här är faktiskt min egen också, men den du kan vinna är förstås en helt ny. Det här är en Electrolux Expressionist vattenkokare. Den rymmer 1,7 liter. Det tycker jag är riktigt, riktigt bra. Därför att grejen är att vi dricker mycket te och då vill man kunna fylla upp hela tekannan genom att bara koka upp det här en gång. Och då räcker det med den här. Det som också är bra, det är att det går att ställa in gradantalet. Du behöver alltså inte bara koka upp vattnet. Du kan sätta det i 5-gradiga steg ifrån 60 grader uppåt. Det innebär att om man har småbarn och vill vara säker på att gröten inte blir för varm, 60 grader. Eller om du vill ha teet exakt 95 grader, då ställer du in det och så piper den när den är klar. Den har också en varmhållningsfunktion, vilket jag tycker är schysst. Därför att då kan du dra igång den när du börjar koka, men man har massa annat att göra under tiden. Tänk, jag ska inte ha det för 5 minuter. Ja, men då varmhåller den det. Det är liksom, ja, men en sån här smidig extra detalj som är himla bra. Om du ska göra lite och bara vill göra liksom en kopp, då finns det en turbofunktion som gör att det går extra snabbt liksom att brassa på den där koppen. Men det man ska komma ihåg, det är också miljöperspektivet är himla bra med en sån här. Därför att om du ska koka pasta, häll lite i kastrullen, pyttelite, sätt den på plattan, börja koka upp det. Dra igång den här, häll i det kokande vattnet i pastakastrullen och buff, klart liksom. Det är energieffektivt. Jag vet inga exakta siffror, men det går ju förbaskat mycket snabbare. Och det känns också som att alla säger att det är mycket bättre helt enkelt. Den här ligger i butikerna på 995 kronor. Och skulle du vilja beställa den redan nu, då ligger det en länk till en bra återförsäljare i beskrivningen under filmen. Och ja, den här filmen den är ju förstås sponsrad av Electrolux. För att kunna vinna den här, då skriver du en kommentar. Och så berättar du om vad du har för bra upplevelser kopplade till en vattenkokare. Om det är något tips på någon bra maträtt man kan göra liksom direkt med vattnet ur den här. Om det är så att du bara lever på frystorkat då vill säga. Vinnaren presenteras i beskrivningen under filmen. Du har till imorgon kväll 23:59 på dig att svara på det här. Och priset, den här, skickas ut till vinnaren i mitten av januari. Om du tyckte den var bra, tryck gärna på like. Om du vill vara med och tävla, då skriver du en kommentar. Om du inte redan prenumererar så gör det.